Hej! Det här är en introduktionsfilm om SAKO Lönesök. Vi börjar med att titta på den enkla sökningen. Den enkla sökningen är främst till för dig som är medlem i något av sakoförbunden förbunden och som vill veta hur du ligger till lönemässigt, jämfört med andra som har liknande yrken, utbildning eller arbetsuppgifter. Denna sida kan se annorlunda ut beroende på vilket förbund man är medlem hos. I vissa fall kan man ha tre olika alternativ, två alternativ eller bara ett. Under din löneprofil markerar du det val som passar bäst in på ditt arbete. Det kan handla om i vilken sektor du arbetar, vad du har för yrkestitel, författningsnivå eller utbildning. När du har gjort ditt val går du vidare till din lön, där du fyller i din månadslön innan skatt. Nu har du fyllt i din lön så får du en enkel överblick av ditt löneläge och kan se hur det ligger till rent lönemässigt, om du tjänar över eller under medellönen och vad de flesta inom ditt yrkesområde tjänar. Ett medelvärde är summan av de observerade värdena delat på antalet observationer, medan medianen är det mittesta värdet i rangordnat material. Kom ihåg att detta bara är en enkel översikt. För mer exakt och detaljerad statistik, använd den avancerade sökningen eller kontakta ditt förbund för en personlig lönerådgivning.